Vad ska vi göra nu då? Vad sa du? Vart är vi på väg någonstans? Nu är vi på väg ut för att leta efter vargspår. Vart är vi någonstans? Ute vid Morga Hage utanför Uppsala. Morga Hage. Klockan är ungefär 20:11. Vad har vi hittat här för spår? Det. Ja, vi hittat någonting. Vi får kika här. Det är väldigt små spår. Vi ser om vi kan mäta upp. Ja, precis. Oj, de är ju ganska färska de här. Tydliga klor framåt. Här har vi rävspår. Vad snyggt, de var snygga. Går ut med sjökanten. Mm. Bilkråkor. Det är inte lätt att hitta några spår. Isen är smält. Håller på att smälta. Solen gassar. Och det har åkt ruskigt mycket skoter här. Det är fint. Det är jättefint. Ja, det finns någon fågel som har gått. Ja. Här, kolla. Det är struts typ. Här har du den. Den har liksom halkat ut på isen. Kan det vara en varg som har gått här? Här är det svårt att gissa vad det kan vara för någonting. Det ser ju inte typiskt... Det går ju ganska självt här ute med stranden i alla fall. Nu är det här spåret smält ut så man kan ju inte säga så mycket om storleken. Egentligen. Menar jag. 15-16 centimeter knappast kanske. Steglängden är ju inte så här enorm. Vi kommer inte ut på så himla stor steglängd på 83 centimeter eller sånt. Här har vi ju ganska fint avhopp här då. Här har två fina spår här, infrusna i isen. Och sen ett fint hopp. Kan någon se hur långt har vi där emellan? Till nästa spår. Är det från... Ta från kant till kant, bakkant till bakkant. Bakkant till bakkant. Då är det 140 centimeter. Om man inte det räknar med ju... den här halkhälen. Liksom. Nej, det har väl smält ut en hel. Men de här spåren ser onekligen spännande ut. Här ser man ju något som ser visserligen utsmält, men det här skulle mycket väl kunna vara varg. Alltså. Om det nu har gått en varg här. Och här finns inga människorspel bredvid, så skulle man kunna tänka sig det. Men kan vi säga det säkert?